Ja, välkommen till amatörhandikappen på Sundbybergs idrottsplats. Det är amatörföreningens curlingklubb som ordnar den här tävlingen som kommer att pågå fram till söndag kväll, närmare sagt klockan 17.30. Jag heter Nils Lundgren och vid min sida har jag som expertkommentator Pia Hasselborg. Ja, det har du. Välkommen du också. Tackar, tackar. Det här är ju en trivseltävling för amatörer. Vad innebär det, trivseltävling? Det betyder att det egentligen inte är några elitlag med. Annars är curling alltid trivseltävlingar. Men, och sen har man här gjort att man har en handikapp. Så att man ska kunna mötas på så lika nivå som möjligt. Oavsett om man har curlare som har spelat länge eller om man har nybörjare med laget. Vad innebär handikapp då? Det låter ju faktiskt ganska negativt för den som inte är insatt. Nej, men då får, om man du har många nybörjare så får du, vad ska jag kalla för, gratis poäng när du börjar. Så här till exempel så ser vi ju nu, och nu vet inte jag vilka som är som har gula stenar. Det har du någon notering om, tror jag. Ja, vi får komma tillbaka till det när vi ja, fått ordning på de sakerna. Nej, det gula laget har nämligen, de börjar den här matchen med att ha, de leder redan med 1-0. Och jag undrar om inte det är, vi ska se när de sätter stenen här. Det verkar vara Stocksund som spelar med gula stenar och Uppsala spelar med blå stenar. Så det är lag Aspenberg som då har Lennart Sackelsson som etta och Mats Jansson tvåa, Möller trea och Johan Aspenberg spelar skip. Och vem är vi ser som står vid boet nu då? Jag som sitter, eller här nere mot vårat håll, som, ja, inte, som inte är ute i sändning, utan de håller bara på att träna och sätter varsin sten just nu, så det, ja. De har inte börjat själva tävlingen än. De här killarna som det är just nu i alla fall killar, det är oftast kvinnor också som är med och spelar. Kommer vi kunna höra dem, vad de pratar om? Vi kommer att höra vad skippern och vice skippern säger. Och sen kommer man höra även lite annat, för det kommer nog in i mickarna. Ja, de har alltså myggmikrofoner, mikrofonmyggor kanske heter, egentligen på sig, så vi ska kunna höra det här taktiksnacket som de har där. Varför är det så intressant då? Ja, därför att det är jättemycket taktik i curling. Hur kan det vara det? Hur kan det vara det? Ja, det är ju inte för inte man kallar det för isens schack. Det handlar om att lägga upp stenar. Alltså, grundidén för det här spelet är ju att göra det så enkelt för sig själv att ta poäng och så svårt som möjligt för motståndaren. Och då måste man ju fundera på om man ska lägga sina stenar så att det blir svårt för motståndaren att få dit sina stenar. I boet då? I boet, ja. Och boet är lite mer än 3 meter diameter om jag förstår rätt, va? Det är 12 fot. Jag är lite dålig på matte, men det kan nog stämma, ja. Ja, det kan stämma. Ja. Och den här stenen då, curlingstenen, den är tydligen gjord av en speciell typ av sten. Det är granit och om jag inte helt ute cyklar så är det faktiskt så att det är, vi kan inte använda vår svenska granit för den är för hård. Så den riskerar faktiskt att spricka. Där man hämtar granit ifrån, företrädesvis från en ö i Irländska sjön, Isla Craig. Och sen så, ibland har man faktiskt på en del stenar 2 sorters granit. Jag vet faktiskt inte hur det är med de här. Det har jag inte. Sån expert är jag inte. Så det fixar jag inte. Men jag har faktiskt läst mig till då att den här graniten heter Blue Hone. Om jag uttalar det rätt då. Och den är, håller på att ta slut på den här lilla ön, skotska ön då. Så därför har man nu bara hämta granit från Wales. Och där heter den Trefor. Inte så pass. Så att det, ja, det är ju tydligen ganska många som tävlar med curling tydligen då. Eftersom graniten håller på att ta slut. Ja, alltså, jag vet inte hur många vi är i världen, men i Sverige har vi väl kanske 4-5 tusen utövare. I Kanada är det faktiskt en av de absolut mest populära sporterna med flest utövare. Så de är väl kring miljoner någonstans. Till och med drygt, tror jag. Sen är det naturligtvis massa hockey, men det är inte lika många hockey. Alltså, hockeyn är stor sport, men curlingen har väldigt många utövare. Nu har de dragit igång. Vad är det som händer nu då? Nu satt Lennart Zachrisson sin första sten i första omgången och han vill nog ha stenen framför. Är det han som har röda mössan på sig? Nej, det är Kai som har röda mössan på sig. Lennart Zachrisson är han som, det ska vi se om vi ser. Zachrisson är kvar där nere vid boet där han just hade satt stenen. Där han lämnade iväg stenen, så att säga.
Och nu så har vi Bert Andersson ifrån Uppsala som är skipper i Uppsala-laget. Och han... Mannen i keps, eller? Nej, det är han som står i skippen som vi inte ser i bild just nu. Utan i bild ser vi istället Lars Romanus som sätter Uppsalas första sten. Nej! Och han vill nog, jag skulle tro att han ville dra runt den där gula stenen som hamnar i framkant där. Vad menar du med dra runt? Han ska försöka... Körla runt den där gula stenen som ligger längst fram. Men det gjorde han inte riktigt. Så skulle han nog ha tänkt sig att han skulle kommit in på vitt eller blått. Som du ser i boet där. Ja. För att nu ligger den gula stenen fortfarande kvar i boet. Ja. Och det betyder att båda har chans till poäng liksom. Ja, men det är många stenar kvar innan man får någon poäng. Mm. Man ska ju veta det att gult leder redan med 1-0. Mm. Så att de har att... så att försvara sin ledning. Och blått har då sista sten. Så de blåa Uppsalaborna, höll jag på att säga. De blåa stenarna Uppsala, de ska ju försöka ta poängen den här omgången. Helst 2 poäng så att de leder med 2. Och det är en stor fördel att ha sista sten, vad jag förstår. Ja. Det är, man kan likna den här sporten vid boll. Ja, det kan man. Eller boccia. Ja. Nu är inte jag jättehemma på de där individuella. Jag vet hur jag spelar själv sådär enkelt. Men visst, absolut, du ska komma så nära lillen som möjligt. Och här är lillen mitten på det här boet. Nu har Lasse en sten kvar som han ska sätta. Och det är mannen i keps. Ja, jag ska se vad han fick. Vi fick inte någon bild på vad han fick för uppgift. Men om jag tittar ut på banan så kan jag se att skippern i Uppsala, Bert, han vill att Lasse ska slå ut den där gula stenen. Hur vet du det? Jag ser på vilken is han ger, men det kan inte tittarna se. Så vi... Ja! Nej. Och nu måste han sopa, annars så kommer det missa. Hela vägen! Kom igen då, håll det i skippen vi hör kanske. Ja. Kör! Kan vi se om den... Åh, gick precis förbi. Han skulle ha träffat den gula stenen helst. Ja, helst hade han kunnat... Om han hade kunnat träffa den gula stenen och kanske... vickat som man säger, alltså slagit ut den gula stenen till höger och själv kommit in till vänster, kanske bakom den där gula stenen som ligger framför bot, då hade han kunnat gömma sig lite där. Nu visade skippen jag måste komma, han gjorde någonting med fötterna såg vi. Ja, jag tror att han, nej, jag såg inte, jag var så upptagen av att försöka förklara den andra stenen, nu ska vi se. Men han ska nog. Men den här stenen så vill han nog komma runt den här mittersta stenen som ligger framför bot. Och det visar han, vi har inte den bilden men snart kommer vi se. Men det är så för de som inte riktigt vet vad som händer nu, att det är båda de här killarna som sopar nu, de är från samma lag. Ja, killen som står i mitten och de två som sopar, de är i samma lag. Och det är lite svårt med de här, de har i och för sig klubblor men det är samma färg på kläderna så det är lite svårt. Men Uppsala kan man känna igen, de har de här vita revärerna. Okay. Och så har de faktiskt sina namn på ryggen så att man känner igen dem. Ja, det är alltid bra. Ja. Då vill vi veta vad folk heter. Ja, precis. Och nu har vi ytterligare en Lars, eller Lars-Erik tror han heter egentligen. Lars, nu kommer Lars Falk. Med stenen? Ja, det är två lassar. Och han spelar mycket hårdare så då får han inte någon sop. Han ligger tydligen bra på där, vi ska se. Betyder det att han är lite säkrare på sig själv? Ja, nej, det har han. Men han gör det han ska göra i alla fall. Och fast han åker ut själv så skippen får sopa. Efter, ni ser att det är ett mittensträck som går rätt igenom bot där. Efter det sträcket så får motståndarlaget, en ur motståndarlaget, sopa stenen. Och nu så ska Stocksund ta bort den här blå stenen som ligger inne i bot, fick de uppgift. Av skipen? Ja. Så nu ska Mats sätta den där stenen och så får vi se om Kai och Johan får sopa eller inte. Nu måste den curla. Ni ser att det blir liksom större och större avstånd mellan mittlinan och stenen. Och då håller stenen på att curla. Och titta vad han gör. Ja. Och sen den blev liggande där. Allra bäst hade varit om den hade träffat där och sen glidit in mot mitten. Då hade den blivit gömd, precis som han visar nu. Träffa den stenen och sen glida in mot mitten.
Gula stenen skulle lägga till den blå ringen alltså. Ja, mm. Men nu får Uppsala samma uppgift. Så de ska slå ut den gula stenen. Och så ska de glida in mot mitten. Frågan är hur den här stenen ligger, som att han inte får någon sopkommando. Den ligger lite, ser ni, den ligger lite. Så den kommer nog träffa precis på. Det blev inte 100% utfall, men den gula stenen är borta och det är bra ja. Så. Ja, och han ligger ändå i boet. Ja, men nu kan han fortsätta. Nu visar skippen där att slå bort den blå och sen rulla in, säger vi då, rulla in mot mitten så du ligger gömd bakom de där två garderna, de där stenarna som ligger framför boet. Ja, de är hinder kan man säga, de ja. Där garder. Mm. Det där med att göra det svårt för motståndaren att komma åt poängområdet. Och nu har vi Kai som ska sätta sin första sten. Och Skip. Jag vet inte, hörde vi Skip? Det känns, undrar om Skippen. Han kanske inte är med sändning. Nej, det känns som att man hör lite dåligt, vi får se. Mm. Men nej, de får inte den här vicken heller. Vad menar du med vicken? Det är att den ska slå ut alltså, eller? Den ska slå ut och sen ska den rulla in mot mitten. Mm, curla in till mitten alltså. Ja, alltså när du träffar en sten sådär så blir det ju inte så mycket curl kvar, utan att, tänk om man spelar snooker eller vad heter det, biljard. Mm. Så när du ska träffa, när du träffar en boll liksom på ena sidan så rullar den ju åt andra hållet, och det är precis det du ska göra med den här stenen också. Jag tror biljard är en ganska bra liknelse. Ja. Säger en som har spelat biljard. Ja. Jo, men det är rätt lika där. Nu har vi Kalle. Han får det där. Nu får han inte sopa för mycket, för att då riskerar han att komma fram i ljuset på andra sidan. Oops. Ja, nu ligger den nog ganska öppen, så det är relativt lätt för Kai att komma åt den där. Och det är därför du säger oops. Ja, de hade ju velat att den skulle ha stannat mera in mot mitten. Mm. Ja, vi kanske ska säga det att du är också en gammal curlingspelare. Ja, gammal var ordet, Sabul. Ja, men du har hållit på en hel del. Det är den meningen menar jag. Va? Du har hållit på länge, du har mycket erfarenhet. Ja, jag har spelat ganska länge. Fast jag har inte spelat på någon jättehög nivå. Ja, men du vet vad det går ut på. Ja, jag vet vad taktiken går ut på. Ja. Ja. Så jag har varit med. Jag har varit lite sugen när jag såg de här hålla på. Jag vill nästan säga att jag började värma upp där vid 10 över. Okej. Det sitter i ryggmärgen. Nej, nu måste vi börja värma upp. Ja. Titta, den här stenen kommer curla förbi. Ser du? Nej, nu fick vi inte se vad som hände med stenen. Okej. Jo då, nu sopar motståndarkaptenen ut den. Ja. Alltså den blåa åkte ut, eller var det där? Vad hände där? Den gula låg ju fortfarande kvar i boet. Nej, det var den blå sten som skulle slå sig ut. Och den blåa stenen ligger kvar. Mm. Och den gula stenen ligger kvar i bot. Men vi som kan titta på banan kan säga det, att den är inte mycket som den är kvar inne i. Och det är blå som har sista sten, så att den kommer förmodligen inte bli någon poängsten. Det är lätt att slå bort den. Ja, eller ja, den kommer inte behöva slås bort. Så! Nu har de fått i uppgift att... Ja, bra, släpp! Jag vet inte vad de ska göra faktiskt. De ska nog faktiskt ner med en likadan sten precis stanna framför. Eller gärna gömma sig bakom den gula. Och där får de in en blå sten till. Just och den det. Ligger, om ni tittar nu på de röda linjerna där, så ser man att den här stenen ligger ganska bra gömd faktiskt. Men nu vill Stocksund ha en sten precis framför den där blå som vi hade. Aha. Men det betyder att de här två blå stenarna, är det de som har poäng nu? Just som nu. Det ser ut nu, ja, va? Just nu har de poäng. Ja. Eller är de poängstenar? Mm. Och de gula har inga poäng alls? Nej. Ja, precis. Han är fartkänslig. Och nu hör man hur de resonerar om att det är känsligt vilken fart man har på stenarna. För de curlar olika mycket. Mm. Och curlar, det är det... Så att säga, hur mycket stenen svänger i sidled kan man säga. Yes. Det är själva curlingen. Ja, curling betyder ju rotationen förstås. Ja. Alltså, den rör sig alltså, ja, roterar hela tiden. Vi ska titta på nästa sten. Ett rent studiesyfte, nu ska vi se där. Det är faktiskt att blå ligger fortfarande på två stenar. Ja, de ligger fortfarande närmast mitten, va? Ja, precis. Så de har fortfarande två poängstenar. Vi ska titta på nästa sten här. Först ska vi se vad de får för uppgift. Mitt på rött här ungefär. Precis. Mitt på rött hörde vi. Nej, men det kommer. Vilken vi hör nu? Är det blå eller gula lag? Det är det
blå laget vi hör, vi har Uppsala diskutera. De ska ta is mitt på 12 foten, så det kanske är typ 10-11-12 fot is. Och de vill lägga en gard, för de har 2 poäng just nu. Mm. Och de vill skydda de här 2 scenerna, ja. Men vi är tysta. Vad hade vi för fart då? Okay. De resonerade precis just nu om var stenen ska stanna, och skippern som ska sätta stenen, Bert här, han ville veta vad det är för fart, och det är så att de klockar nämligen stenarna. Och nu måste den curla, för annars gör det ingen nytta. De måste alltså... Han behöver komma mycket. Han behöver komma. Ja, kör! Men från vår sätt så nu så curlar stenen från höger till vänster, om ni tittar på bilden där nu. Man fick en hyfsad gard. Inte riktigt, riktigt optimal. Det går att gå in den där gluggen mellan... Ja, titta, nu fick vi... Se det är en pris där, ja. Mm. Man vill alltså medvetet få stenen att stanna innan boet. Ja, den ska vara en gard. Mm. Och... Gula laget Stocksund nu då, de ska försöka dra en, ja, han ska nog dra ner mot, han ska, det där betyder att han ska trycka motståndarstenen, den blå, lite grann, ungefär så lång tid. Eller så långt. Så då måste han ha exakt fart för att kunna komma in och bli skotte. Det är det bästa sten. Skotte är bästa sten, okej. Ja, och sen trycka undan den blå lite grann. Vi ska se vad som händer. Om man hittar rätt fart. Nu är både fart och riktning jätteviktigt. Så nu... Samma fart som min har du. Ja, då diskuterar soparna så de vet vad det är för fart. Och skippen där uppe, han ser vilken, om man ska komma in genom en lucka. För det är en lucka han måste gå igenom. Det är frågan om han går förbi den där gula. Ja, titta! Det var snyggt, ja. Ja. Och så... Oj, oj, oj. Ja, en fin sten. Nu är gula i täten. Nu är gula poängsten. Ja. Så nu vart det lite tufft. Hur många stenar kan du ha kvar nu? Ja, det är sista sten som ska sättas. Det var sista sten, ja, precis. Men det blå har sin sista sten. En till, okej. Okay. Ja, och nu lyssna på deras resonemang. Vi får gå utifrån med en normal. Eller hur? Nej, måste nästan bli normal. Lite högre. Och nu kan man se på isgivningen att den här stenen ska inte curla så mycket. När man har lite is... Ja, de ligger skotten. Men hittar vi den gula först, då kanske vi kan få en trea. Ja, det är precis det de är ute efter. Och det är Bert som putsar stenen nu som pratar, va? Ja, och han måste ta bort så att det inte ligger något skräp där, för det är så himla lite som kan göra att stenen får en helt annan väg än vad vi har tänkt sig, eller de har tänkt sig. Och en normal take-out, alltså den ska slå ut, och om man nu hittar luckan där. Men det är frågan om, han ligger väldigt nära linan, men den kanske klarar det. Ja, den kommer gå i den gula. Nej, den klarar sig. Nej, snyggt. Och då kanske jag måste förklara vad sopningen gör. Ja, man kan ju fundera på hur kan det här sopandet ändra riktning på en sten som är så pass stor ändå. Den väger ju ganska mycket. Ja, den väger nästan 20 kilo. Den får väga mellan 18-20 kilo. Och så här är sopningen förlänger stenen. Så man kan få den att gå längre om man är effektiv på sopen. Och det gäller att ha så hög frekvens och så hårt tryck som möjligt. Så de riktigt duktiga elitspelarna, de kan göra väldigt, väldigt mycket med längden. Men det är också att man kan förstärka curlen. Det vill säga om den har börjat curla så kan man få den här sidledsförflyttningen. Så kan man få stenen att liksom fortsätta i sin curl. Och om man sopar tidigt, då kan man få den att gå rakare, så att fördröja curlen.
Så sopningen är jätteviktig. Du kan alltså få stenen gå till höger eller till vänster? Ja, det är inte så att du kan ändra riktningen, men om den... Om kan minska eller förstärka? Ja, alltså. Precis. Ja. Men vad är det som gör det själva det här att man sopar? Blir det en slags elektrisk spänning som drar då? Eller ja, vad? Du minskar friktionen mellan is och sten. Okay. Och stenen har en glidyta som är, den är lite skålad. Mm. Så att du har en glidyta som är kanske inte är mer än, kan det vara 2 centimeter ungefär i en cirkel under. Så att det är liksom en liten skål under till. Är det konvex eller konkav när det ser ut så här? Jag visar nu Nils, min hand ser ut, och han ska tala om det är konvex eller konkav. Ja, det är i alla fall, det kommer inte jag heller ihåg. Men det är i alla fall väldigt liten yta. Ja, som glider på. Så du kan förstärka curling eller förminska curlen. Eller fördröja curlen om du sopar tidigare. Men det är därför de inte sopar nu. För nu väntar de på att curlen ska komma. För han vill, om jag inte var helt ute och cykla, så visade skippen att han vill att den här gula stenen ska gömma sig bakom den här blå som ligger där framme. Och ni ser nu börjar den curla. Och nu sopar de och förstärker den. Och så ska de sopa ner den. Den kommer ligga precis bakom. Där de vill alltså. Ja, ja. Nu är de nöjda. Och nu visar Bert att då ska den blåa lägga sig framför. Det är liksom cirkelrörelsen med kvasten betyder att lägg dig här. Ja, du vill inte trycka ut den gula, men du ska stanna där. Mm. Och så har han ganska mycket is. För det behöver man när man ska göra långsamma stenar. Ganska mycket is på stenen? Eller vad nej, menar men du då? Man sätter upp kvasten. Mm. Så det är ganska mycket mellanrum mellan vad han sätter upp kvasten och vad stenen ska hamna i slutläget. Okay. Mm. Det är att ge is. Så han, längden, ja, okej. Okay. Mm. Så han gav mycket is. Ja, behöver kolla! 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 Känns lite tung. Och att den är lite tung, det betyder att den faktiskt kommer... betyder att den är för hård, den kommer förmodligen åka igenom bot. Och nu efter det där strecket mitt i så får motståndarskippen sopa. Okej. Ja. Och då var den ute ur leken helt enkelt. Och nu visar han att den ska stanna ute på rött. Och så sätter han upp kvasten mitt i. Det betyder att den här stenen som Lennart ska sätta, som är skip, ordinarie skip, då, stenen ska förflytta sig nästan 2 meter i sidled. Ja, det är mycket det. Ja. Så får vi se om den gör det. Nu satte han, vi kallar den på linan, den är svarta. Mm. Nu tycker nog soparna att den är lite kort, så därför sopar de. Nu ser ni hur den släpper den. Så hur mycket den... Den är nog lite för kort. Den kommer... Se var den hamnar. Nej, den är inte alls kort. Den bubblar jag om. Det är nästan exakt vad han sa att den skulle stanna. Mm, mm. Det är verkligen ett lagspel. Oj, oj, oj. Med väldigt tydliga roller också, kan man säga. Ja, det är det. Eller uppgifter. Ja. Ja. Och nu ska Uppsala göra samma uppgift som de inte lyckades med förra gången. De ska alltså lägga sig mot den där gula. Den där verkar också hård. Farten! Eller... Och är den hård, alltså går den för fort fram, då ska man inte sopa, för då ska den sakta ner. Ja. Ja. Och här är Bertie så tydlig, han säger den ligger för långt ut, så därför får du inte sopa. Och där vill de få ut den. Ja. Men Johan får nog inte ut den där riktigt. Nej, inte riktigt där. Ja, det var inte Johan som var, de har bytt plats. Det var, ja. Det var faktiskt Lennart. Men det var motståndarlaget i alla fall. Ja, Lennart som hade kommit. Ja. Men nu vill han att han ska lägga en gul sten uppe, längst upp vid det röda, bakom den blå. På det sättet skydda sin bästa sten, sin skotte som ligger på blått. Mm. Så han ska bara komma till framkanten på den röda ringen. Lite snett bakom den blå. För då blir det svårare för de blå att ha en sten som de kan gömma bakom där. Det är svårare att komma runt då. Mm. Den här handikapptävlingen, den spelas bara i 6 omgångar. I vanliga fall så spelar man 8 omgångar. Oj, han var inte riktigt rätt fart. Han skulle alltså ha stannat i andra änden av rött. Mm. Samma sak fast tvärtom. Mm, mm. Men det är faktiskt att just nu ligger gula med 3 poängstenar. Nej. Men betyder det att de kan ta det lugnt, att säga? Nej, det är många stenar kvar. Ni ser det, det är ju 4 gula och 3 blå. Mm. Så det är inte färdigt än. Mm. Ja.
Jo, som sagt, det här är 6 omgångar. Och i vanliga fall så spelar man 8. Och i elitserien brukar det faktiskt till och med vara 10. Men ta isär dem. Ta isär 10 dem. Omgångar. Ta isär dem. Oj. Nej. Ja, bra. Det var inte det han skulle gå runt. Men när han ska ta isär dem istället, det är för att han ska göra en liten öppning så kanske man kan komma åt den där gula, tänker han. Mm. Jaha, det är alltså lite kortare tävlingar. Ja. Hur kommer det sig? Jag vet inte, det är någonting som de har bestämt med amatörerna. Amatörföreningens curlingklubb har bestämt det. De kanske tänker att på det sättet så blir det lite bättre skjuts på det hela. Det blir lite... Mer tempo menar du? Ja, man är tvungen att gå på direkt. Det är lite mera hasard. Det blir lite mer, jag ska inte säga slump, men lite grann så det är lite mer chanstagning. Du måste som lag gå på och då är det alltid risk med att man inte lyckas riktigt. Är det en del så att säga att det är en handikapptävling då? Eller? Jag skulle kunna tänka mig att det är så att de har tänkt så. Mm. Nu ska vi se, nu har vi Mats Jansson som ska försöka komma runt och gömma sig bakom och så att gula får in ännu fler stenar i bot. Den kommer köra över, säger de. Ja, den kommer med förmodligen sätta... Titta, han är på väg mot öppningen i alla fall. Mm. Men den kommer slå i, va? Ja, och nu... Där, den blir ingen poängsten, men den gör ju, det blir svårare för blå att dra dit, ta en långsam sten dit. Mm. Det är svårare för blå att komma in i boet, menar du, eller? Nej, inte... Svårare, därför, inte nödvändigtvis, för de har ju en blå sten framför bot som Bert precis visade. Att han tänker sig att hans lagkamrater ska trycka fram sin sten ner mot den gula skottestenen, alltså den bästa stenen. Mm. Och flytta på den gula stenen på det viset då? Ja, eller i alla fall se till att den blå blir bästa sten. Mm. Och då får han inte vara... Så! Var är farten? Han blåser kraftar på den. Nu får vi se hur mycket den curlar, för han måste ta sopen direkt. Ja. Frågan är... Nej! Jo, han måste nog sopa den där. Nu behöver han farten. Ja. Bra, bra försök, fast det är fortfarande så att gul ligger med bästa sten. Det kan vi se härifrån, ja, precis. Nu ser vi det också, ja. Mm. Hade det ultimata alltså varit att den blå stenen skulle ha gått fram och knockat iväg den gula? Ja, eller... Eller lagt sig bättre läge. Precis. Mm. Mm. Men nu tänk... Jag ska se hur de tänker. Jag tror att han vill slå bort den där blå stenen som ligger precis mitt i där. För det är också en användbar sten för blå, för Uppsala. Alltså vid nästa... Deras nästa tur. Så att jag tror att han vill slå bort den där helt... Han markerar med borten. Ja, men han har inte riktigt bestämt. Nej. Men jag tror inte hans mic funkar. Nej, vi hör lite sällan några resonemang från honom. Ja. Ja. Det är också en väldigt tyst låt. Men nu ska de slå bort den där blå. Den kommer nog komma där, ska vi se. Oj. Ja. Där var det lite biljardkänsla. Ja, lite biljardkänsla. Mm. Och vi ska se vad som faktiskt hände. För att det är ju nu ganska mycket blått och gult i spel. Så vitt jag kan se så är det den högra blå stenen som är skotte. Som är bäst. Alltså höger från oss i bild när vi tittar. Och sen har vi då en gul andra sten. Nu är det så att gul har ju sista sten. Så att blå måste försöka gömma sin skotte. Så att det inte blir stor på. Vi ska se. Vicka in lite grann. Ja. De slår bort andra stenen. Och så tänker normal. De... Och så försöker de som är så här vickade att slå ut. Den gula stenen går ut till vänster och den blå stenen går in till höger. Ifrån bild. Så! Nu måste han ha satt den där väldigt...
Håll i då! Han kan nog inte riktigt ha satt på kvasten. Nej, han har missat. Han var inne från början. Den borde ha träffat den gula, men det gjorde den inte. Och nu när skippisen var inne från början, då är det så här att man siktar ju på kvasten. Ja, det var lite inne från början. Och när man... Ja. Hur ska jag förklara det? Ifrån... Man kan vara inne, man kan alltså missa kvasten. Antingen att sätta den till vänster om kvasten eller till höger om kvasten. Och här så satte han ändå lite för mycket till... Jag måste tänka efter vad han hade isen. Han måste ha satt den lite grann till vänster så att han faktiskt missade. Men det var väldigt upphetsat där. Alltså, ibland är det svårt att höra vad de säger när de skriker. Men det är sop. Ja. Så är det. Alltså, sopa. Ja. Ofta skriker man om ja eller nej. Mm. Hur krävande är det rent fysiskt att sopa? Blir man väldigt trött efter en match eller? Ja, alltså spelar man 8-10 omgångar så kan jag säga det. Att då har du ju sop. Alltså då är du sopar jättemycket och det kräver jättemycket. Du ska ha hög frekvens, alltså tick, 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 och så ska du trycka med tyngd. Så det kräver sina överarmsmuskler och magmuskler kan jag säga. Dragningar går ju på kanske mellan 23 och 26 sekunder. Så det är liksom intervallträning. På motionsnivå blir det inte riktigt lika mycket, men du är ganska trött när du har spelat en 8 omgångars match, måste jag säga. Du rör ju på dig. Mm. Jag vet hur många kilometer du faktiskt glider fram och tillbaka när du är utespelare. Mm. Ja, magmusklerna måste ju vara viktiga för att få tryck alltså. Ja. Man känns som om... Kan låta han vara, Kalle. Kan låta han vara. Nu är det gul. Nu är gul absolut skottet. Och Uppsala vill ju inte att Stocksund ska ta mer än max en etta. Då leder de fortfarande och så får de en, får Uppsala ändå sista sten i nästa omgång. Ja, det handlar om vilka som ska gå vidare och vilka som ska möta vilka sen. Förlorare möter förlorare och vinnare vinnare. Ja, jag tror att de börjar närma sig de här kvartsfinalerna nu. Alltså jag tror att vi hör en mikrofonmygga som raspar mot träningsläderna. Ja, jag tror att det är... Jag vet inte om vi ska... Försöka få ordning på det senare. Ja. Nej, ingenting, ingenting. Vi ser vad som händer. Han ska ju försöka få bort den där gula, men jag tror fasiken är mig att han missar. De har haft. Ja. Nej. Den är kvar. Det där var det sämsta egentligen. Därför att nu touchade han i den lite grann, vilket gjorde att den gömde sig ännu mer. Hade han sopat där så hade den kunnat gå fri från den här skottestenen och så hade den i och för sig inte gjort sin uppgift, men då hade den fastnat på den där bakre gula. Nu petade han in den gula så att den ligger mera gömd och själv försvann han ut. Så faktum är ju att gula kan ta en par tre poäng i den här omgången och det vill inte Uppsala. Ska vi se. Ja, du satte ut den här. Kai. Det viktiga för er är att kolla upp hela tiden så att den inte ligger kvar för länge ute. Där hörde vi en väldigt tydlig kommentar. Va? Johans mygga sitter nog ganska bra, tror jag. Mm. Uppsala börjar redan fundera på nästa drag, hör vi. Farten! Jag ska in på vitt! Ska in på vitt! Och. Kom igen! Kom igen! Öka! Ja, den ska in på vitt och den touchar vitt också. Det är bra, Johan. De har alltså en etta. De kommer att chansa på den där. Räcker det inte? Ska vi dra ner? Bert konstaterar, vi ser inte det riktigt här, men Bert konstaterar att den här gula som de la där nu, den är fortfarande tredje sten. Så att en gul... Jag tar bort vår egen då om man missar. De har funderat på vad de ska göra. Det är gula som pratar nu, ja? Eller? Nej, det är blå. Ja. Här någonstans.
där kanske. Nu kom vi till det här med taktiken. Mm. Stocksund ligger med en poängsten. Stocksund har sista sten. Vad ska Uppsala göra för att inte Stocksund kan ta mer än en poäng? För ett poäng är helt okej för Uppsala att släppa. Mm. De är tvungna till det. Ja. Mm. Vi ligger ju tvåa med våran. Va? Så att det... ja, våran är ju den till höger. Den ligger ju öppen. Ja, så att vi behöver bli bättre än deras gula där i framkant. Kalle är inne på att göra en dubbel där, men jag är... Nej, vi gör dragningen, Kalle. Det finns ju faktiskt, det ser inte vi nu på bilden, men alltså, det finns teoretiskt sätt att man skulle kunna ta ut bägge de här två gula. Dels den gula som alldeles nyss lades dit och sen den här skotten, alltså bästa stenen skulle, men det är ett svårare slag. Så jag tror att Bert tänker rätt när han drar runt och ska försöka bli en bättre andra sten än den andra stenen de redan har, eller kanske rent av bli skotte. Men jag tror att han egentligen skulle... Ja, du tror inte på skotte egentligen? Nej. Ja, han kan nog göra det, kan han. Han kan gå och dra runt också och hamna på framkant blott där, och då blir han... Men han ligger långt ut, han skulle behöva curlat jättemycket. Och de sopade för mycket, för när det är för lång. Aj, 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 det blev lite... Ja, ja, ja. Det var väl inte så illa mitt. Nej, i. Fast, nej, fast andra sidan så är det ganska enkelt för gula att slå bort den där. Och då får gula två poäng. Mm. Han hade velat gömma den lite mera. Och så skulle den legat lite högre upp, så hade det blivit lite svårare. Nu visar han, precis, de var lite för heta på sopen. Ja, jag skrek ju på sop då, men det var ju tidigt. Sen måste de se det. Då måste de se. Trycker den en meter? Nu ska Johan Aspenberg sätta sin sista sten. Och han, just nu så har han inte skott, har han inte någon poäng, utan det är blå som har poäng. Mm. Men efter det här slaget kan han mycket väl ha två poäng. Mm. Ja, han går ju väldigt mjukt på den där. Ja, det är ganska hårt den här gången. Du menar, mellan lagen, ja. Vem är det som ska vinna egentligen? Ja. Och den där handen upp i luften brukar betyda att det här är en hårdare sted än vad vi hade tänkt oss. Yes! Måste curla! Yes! Måste curla! Yes! De har olika åsikter. Skippen vill att de ska sopa. Yes! Han som har satt stenen säger att den måste curla. Okej. Okay. Så. Men Skippen såg att den där främre gula som ligger mellan rödvitt där uppe, att det fanns en risk att den här stenen... Titta nu hur nära... Ah, han står precis, kliver upp. Ja, där kan ni se att det är där. Väldigt, väldigt nära. Så att jag tror att Lennart som stod i bot, han var rädd för att den här stenen som Johan Aspenberg satte, att den skulle riskera att gå i den, och då hade de inte fått någon poäng alls. Mm. Nu fick de två poäng och nu är det lika. Mm. Men det var ändå en decimeter. Ja, men jag tror att det var det han var orolig för ja, ibland curlar det snabbt. Men det måste vara svårt att se. Alltså den som står bredvid ser man antagligen mycket bättre än den som står längst bort. Då. Ja, alltså du kan se det ganska bra när du, den som har satt stenen kan också se väldigt bra när du, för du ser linjen när du ligger kvar och tittar bakom stenen. Men de som sopar har svårast att se linjen och hur den ligger i förhållande till stenar som redan finns i spel. Och det är det nog som skippen eller den som har satt stenen kan skrika. Mm. Så nu är det 3-3 och de har spelat två omgångar och det är fyra omgångar kvar. Mm. Det är väldigt mycket strategi. Mycket strategi. Ja. Man kan vara glad en kort stund, men sen är man ute väl ligger mycket sämre till, va? Ja. Och en ganska traditionell spelöppning. Den här gula stenen ska hamna framför bot, har de tänkt sig. Första där, det var ingen bra. Ja, precis. Vi hade man vill nog gärna ha den upp mot linan som vi säger, men den här kommer gå in i bot. Ja, sop på lina. Nej, vänta. Ja, jag tror den stannar.
Då kan vi ta nära istället. Ja, bra Lasse. Kan vi se, nu har vi en gul inne i och blå lägger en corner guard kallas det för när den lägger på sidan så där. Och corner, alltså hörnet. Ja, precis, corner. Mm. Och blå. Corner såklart, ja. Ja. Mm. Inte corny. Nej, det var tvärtom det. Hela sporten är lite corny ibland. Okay. Ja. Och man lägger ofta sådana här garder i hörnerna. Det är ju inga hörner som är runt på, men vi kallar det för corner, corner i alla fall. Och det är när man har sista sten, för då vill man ha öppet i mitten så att sista stenarna ska kunna liksom komma åt de här ja, mittenpunkten. Och gul som redan har en sten, de fortsätter ösa in sten. Mm. Just det, det är en sak jag faktiskt inte har berättat. Det är ju det här att de här två första stenarna i respektive lag, då, om de är framför boet så får man inte slå bort dem. Mm. Det är guardfrizonen. Så vad händer om man gör det då? Då får man lägga tillbaka dem bara. Vi ska se om det kanske händer sen, så då tar vi upp det då. Men vi struntar i oss. Men det är en anledning till att gula inte slår bort den blå till exempel. Alltså jag noterar att nu har de alltså bytt ände på banan. Ja, man spelar fram och tillbaka, fram och tillbaka. Ja. Det är lite fiffigt så slipper man dra av stenarna emellan. Nej! Och nu tänkte han nog slå ut bägge de där. Men jag undrar om han är tillräckligt hård, men en får han i alla fall ut. Där. Jag tittar. Mm. Och nu skulle jag inte sopa så mycket på den, för den risk... den får inte hamna bakom den där blå så att den lägger sig bakom den där kornen. Som de blåa just har lite. Titta så fint. Mm. Det är bra med reprisen där. Och han ska slå ut den blå. Nu blir det ett ganska rent take-spel. Nu får vi se om Mats gör det. Jag tror att han satte den där väldigt, väldigt konstigt, för den går skoporna, soporna bryr sig inte ens om att följa med, för de inser att det här kommer inte bli någonting. Nej, den går rakt ut. Ja, han missade nog kvasten ganska rejält, tror jag. Missade vad då? Han fick inte rätt riktning. Han siktade inte mot kvasten som han skulle, utan han gled iväg på någon vänster. Mm. Alltså, tycker du att det här påminner om bowling? Nej, inte nej. Mycket bowling. Nej, okay. Mera boll eller boccia. Ja. Biljard. Ja! Det är mycket säkrare hur man riktar stenen så att säga, än en rullande klot kanske. Nu är det så här att jag har ju bara spelat curling. Ja! Nej, men jag, bowling har jag ju spelat på där, du vet, när man hyr en bana så där, och då, jag vet ju att det finns massor med saker där också som man ska titta på. Mm. Jag lärde mig för inte så himla länge sedan. Det är ju till och med olika oljor på olika banor som också får kloten att rulla på olika sätt, hade jag inte en aning om. Man lär så länge man lever. Ja. Men det, vad som är skillnaden är att i bowling så spelar du mot ett fast mål så att säga. Mm. Här är det ju ett, det är inte rörligt, men det är ett föränderligt. Just det, så det ser ju inte likadant ut. Mm. Så varje sten blir ju unik på ett lite annorlunda sätt än bowling. För det är klart att ibland så har du ju pinne nummer två kvar, och nästa gång har du 3-4 kvar och så vidare. Men det blir ändå fasta scenarier på ett annat sätt än vad det blir här. Men nu är de lite hej och hå. Ja, nu är det verkligen blått. Ja, det gula missade och blå missade och det är liksom lite lattjo. Nu ska vi se. Nu vill Uppsala lägga en sten bakom där. De vill gömma sin sten bakom och på det sättet ha två stenar som ska ligga på samma höjd så att det blir svårt att slå ut två stenar med ett slag. Och dessutom så blir den lite gömd. Göm bakom egen corner. Nu är soporna som måste bedöma farten väldigt mycket. Och när han satt han upp handen betyder att den är ganska lång. Han är nöjd. Nu börjar han tappa fart. Och nu börjar han släppa. Den får inte gå för långt ner, för då blir det rätt för de gula att dra efter, och så kan man liksom bygga gult, blått, gult, blått. Mm. Men vem var det som skrek det räcker då? Var det var Bert, Uppsala Bert. Mm. Titta vad fin. Han, vi ser den. Fick vi se den bilden, tror. Den ligger precis bakom blå kornen, så det ser jättebra ut. Mm. Titta där, snyggt. Och nu tänker sig Stocksund med sin gula att de ska dra efter. De ska lägga sig mot den där. Och på det sättet får de då
om jag de kan nog bli skotten när han tänker slå. Han ska slå den blå. Vakna, kommentator. Ja. Jag trodde han slår efter den andra. Nu slår han ut den här. Den första blåstenen. Och det gör han. Men han rullar av själv. Jag kan sopa bort det. Det är fortfarande blått. Ja. Som i Uppsala alltså. Mm. Han tänker sig uppslag. Vi lägger tillbaka en sten där. Jag skulle ju tänka på att inte lägga den för högt upp så att det blir en bra vinkel. Ni som spelar biljard, att man kan träffa den högra och sen rulla ner mot den vänstra. Så det är viktigt att den här inte hamnar på en sån nivå eller sån vinkelnivå. Så att allra bäst är om den kommer lika långt ner i bord som den, redan, som den sten som redan ligger där. Och det verkar inte vara några problem. Den kommer att gå ut till och med. Nu är motståndarna på där av sopar. Ja, mm. Han var lite för hård. Men förstår ni vad jag menar när jag säger att den får inte komma för... får inte bli en bra vinkel mellan den högra och den vänstra stenen. Där, för då blir det lätt för Stocksund att slå ut. Ja, det är lite komplicerat för mig. Men jag kommer väl vänja mig. Ja, men du spelar ju biljard, sa du. Nu ska i alla fall Stocksund dra ner mot den blå. Visade Lennart. Mm. Så då ska Kai... sätta sin sten där. Nu ser ni, den är inte så hård. Mjukt och fint. Och Johan slänger sig på sopen. Och Mats också. Nu bedömer de ju farten. Det är soparnas jobb. Det är de som gör det. Ja. Ja, precis. Skippen kollar riktningen. Mm, de bedömde nog alldeles rätt för den. Titta, den orkar inte ens upp. Nej. Men den drar iväg verkligen också åt ena hållet. Ja. Men... det där var inte så bra, därför nej, att det blir ju svårare för Stocksund att komma efter och få en poängsten. Och de... därför att den ligger i vägen, den gula. Ja. Mm. Och nu ska Uppsala lägga ytterligare en sten på högersidan. Den som de, samma uppgift som förra stenen. Ja. Och de funderar på, är den lagom lång? Ska jag sopa? Ska jag inte? Vänta. Ja, borrar han in den så är det bra. Ja, ja, kör förresten, kör. Ja, tänk på det där nu så att du inte får den där vinkeln. Nu tittar ni nu. Om den träffar där så skulle träffa den väldigt lätt ute på högerkanten. Och när man tänker stenen som en klocka. Ja. Så härifrån klockan 9 ungefär. Om man skulle träffa där, då kan den rulla dit ner. Ja, precis så. Ja, som man visar med borsten där. Mm. Och det var det jag menade, att det kanske hade varit bättre att den skulle ha legat lite längre ner i bot. Mm. För det är den här typiska biljardgrej, eller hur? Ja. Vi har ingen biljardbord att visa just nu. Men nej. Vi får tänka oss det. Ja. Ja. Men jag har en känsla av att det är lite... man är lite trött nu på slutet, så att säga. Ja, och ändå har de 3 omgångar kvar, så de får inte trötta. Jo. Men isen kan också förändras. Ja, det kan bli sämre, menar du? Jag blir annorlunda. Ja, okej. Isen är ju inte alldeles, den är inte alldeles slät, den är alldeles knottrig. Mm. För precis före, nu ska vi bara se vad han gör för någonting, men han curlar för mycket och missar stenen på andra sidan där. Ja. Yes. Jo, isen är inte alldeles slät, utan den är knottrig där, för att precis innan så går man runt med en... men matta väl liksom på någon slags borste, va? Ja, men det gör man för att ta bort skräp. Men det man gör så att den ska bli knottrig är att man går med ett duschmunstycke, enkelt uttryckt, och skvätter vatten på isen så att den blir alldeles knottrig. Det gör man för att minska friktionen mellan sten och is också. Så den liksom flyter fram på de här små knottrarna. Ja, det blir som små kulor, vattenkulor, kan man kalla det för, va? Ja, för och det kallas... ingen hinna riktigt. Nej, det kallas för att pebbla. Och alla vet väl att pebble betyder småsten. Ja, så där. Ja, så att det är ingen småsten, men det kanske var det en gång på 1500-1600-talet. Ja. Borta i Skottland menar du när det började? Ja. Ja. Men det är också intressant är att det alltid ska vara massor med engelska uttryck. Varför är det så? Är det för att det kommer från Skottland? Eller? Ja, det tror jag. Ja. Som väldigt många av våra sporter kommer från anglosaxiska länder. Mm. De hade så gott om tid, de där brittiska herresönerna. Ja, kanske det. Ja. Jag menar både curling och fotboll och ishockey. Eller hockey, som i Storbritannien spelar man ju hockey. Alltså landhockey säger väl vi. Mm. Ja, vänta på det. Det är ju bara få, brittiska bara sporter få. Och anglosaxiska sporter från början. Nej. Nu ska vi se, han ska gömma sig, tänkte han. Kör hela vägen då.
Ja, nu får vi inte riktigt se vad som händer där nu. Han vill in bakom. Han vill ju inte ligga öppen. Ja. Det var väl inte så illa. Där vill han ha. Titta nu vad han visar med kvasten. Vi ska se vad han säger. Han är inte så nöjd, Skippen. Får höra vad han, om vi får höra förklaringen. Nu var de lite heta. Ja, han hade velat att den skulle ligga lite högre upp. Som det är nu så kan ju faktiskt Stocksund. Mm. De kan slå där och så vicka dit. Och då har de gömt och så ligger de bästa sten. Mm. Gula i Stocksund alltså. Ja. Mm. Det var inte bra. Nej. Det var inte bra, hörde vi nu. Det är Uppsala som säger det. Ja. För ni ser där vad Johan och Lennart resonerar. Mm. Man kan gömma den på den. Man kan vicka på den sidan också, ja. Ställer ju till det. Får man hålla på och resonera hur länge som helst, eller? Det finns nog, det står nog skäl i tid, tror jag. Mm. När du spelar internationella mästerskap så har du, alltså på VM och OS och sådana saker, då har man en klocka. Alltså varje lag har, jag tror att det är 73 minuter, jag är lite dålig på det. Mm. Och då är det precis som en schackklocka. Den sätts igång när du håller på med stenen och så stängs det av när nästa lag så skiftar man. Så varje lag har 73 minuter. Mm. Men i de här sammanhangen så har vi ju inte någon klocka, utan det är ju tänkt att man har någon skäl i tid. Och är det något lag som håller på för länge, då kan domaren faktiskt komma ner och säga nu får ni skynda på spelet. Var ser vi domaren någonstans? Det är underbart. Vi är våra egna domare, men i de flesta fall. Det finns en funktionär, någon domare här som man kan ropa ner om man har någon tvist. Men oftast löser man ju allting själv. Mm. Man bedömer själv vilken sten som är bäst. Man kollar att man löser det mesta. Så på det sättet tycker jag det är en helt fantastisk sport för barn och ungdomar. Därför att man kan inte skylla på domaren. Man måste liksom lösa sina problem själv. Man måste bli överens. Ja, precis. Och det är jättebra. Så där. Får han sopa efter linan där, efter den 10 som det heter. Mm. Och då ligger faktiskt Uppsala med 2 sten fortfarande. Ja, nej, men så jag tycker det är en väldigt bra sport. Så dessutom är det så att föräldrar kan inte stå ner och hojta på sina barn och bete sig, utan de sitter oftast bakom glas. Vi ska se nästa gång vi får en bild mot läktaren, för då är det faktiskt så att det här, där ser ni läktaren. Ja. Och där uppe sitter de som tittar på, och när det går barn- och ungdomstävlingar så sitter föräldrarna där och coacherna och allihop. Så att ungarna får klara sig själva. Det där med curlingföräldrar stämmer egentligen ganska dåligt. Ja, publiken kan skrika hur mycket de vill. Det hörs inte ner till spelarna. Nej. Mm. Och så får man, efter halva matchen så får coachen komma ner. Där ser ni som har tittat på VM och OS vet att efter 5 omgångar så kommer coachen ner och så har man en liten fruktstund eller man pratar igenom lite grann. Men det är enda gången. Och det tror jag att det är 1 minut eller om det är 2 minuter emellan där. Förresten så kommer EM snart dra igång. Jag går i Stavanger, går i november här nu. Jaha, Norge alltså. Mm. Mm. Och då har vi vårt OS-hopp, lag Sigfridsson från Skellefteå, som ska dit och försvara svenska färgerna. Lag Sigfridsson från Skellefteå. Sigfridsson, okej. Okay, ja. Det är de som ska spela OS för Sverige också i Sochi sen i februari. Men det är nu var det 3 poäng. Nu har du och jag pratat så mycket. Jag missade att det var sista sten. Jag tror att det faktiskt blev 3 blå poäng. Vi får höra vad de säger. Och se vad de sätter upp för någonting. Ja. Jo, titta. Då inser man ju hur tråkigt det var för Stocksund med deras förra sten. Jag trodde faktiskt att det var Johans första sten, men det var hans sista förra. Mm. 6-3 till Fyris, så Uppsala bor som tittar och lyssnar, ni är lyckliga och glada skulle jag tro. Men det här laget som ska åka till Stavanger, Sigfridsson, det är fortfarande ett amatörlag? Eller är det ett proffslag? Nej, proffs är de inte, utan de får ju naturligtvis hjälp från Svenska Olympiska Kommittén, så att de har möjlighet att hålla på väldigt, väldigt mycket med sin curling. Men det är ju ingen som livnär sig fullt ut på curling i Sverige. Utan de som håller på, de jobbar och de pluggar. Mm. Och sen under curlingsäsongen så kan man få hänge sig åt sin sport i större utsträckning än under sommarhalvåret. Då har man
som Sigfridsson då, ja, ekonomisk hjälp från SOK, så har man ju större möjligheter med träning och ekonomisk ersättning och sånt där. Hur gör man när man tränar? Hur tränar man curling? Är det att spela? Ja, man, alltså för det första så elitspelarna, och jag skulle tro att rätt många av de här som är här också, de tränar nog rätt mycket fysik också. Man kör vanlig jumpa, man springer, man gymmar och så vidare. Och för de här elitcurlarna, de kör ju säkert ett träningspass varje dag, minst ett träningspass om dagen. Och sen så tränar man mycket lag, man tränar fasta upplägg. Man kan lägga upp så att man ska träna sig på att slå bort dubbla stenar. Det här vi pratade om, det biljardslaget som jag pratade om förut, sådana kan man träna på så att man känner sig hemma när de dyker upp, att man vet precis när, var stenen ska träffa och hur jag gör när jag släpper. Man tränar också på att man ska ha slida och släppa stenen på så lika sätt som möjligt. Ni som tittar, varje spelare kan släppa så lika. Så att man är så lika i laget som möjligt, för då går stenarna så lika som möjligt och då blir det lättare för alla. Om vi tittar på de här 8 spelarna som vi har framför oss på skärmen, så ser ni att de ligger lite olika i slide. En del ligger snedare, en del ligger rakare, en del har stenen bredvid sig, en del har den framför, ja, lite olika sådär va. Men när elitlagen, de strävar efter att ha så lika utförande som möjligt för att få så små diskrepanser, skillnader i hur stenarna går. Men blir de inte lätt läsbara för motståndarlaget då? Alla är ju likadana. Ja, så alla, ja, det, ja, visst. Men det är fortfarande så att scenerna ska utföras. Ja. Så att, men det är ingen idé, att hålla på och mörka någonting. Du vinner ju mer själv på att vara vältränad och veta precis hur stenarna ska gå. Ja, det är lagspelet och vältränad. Ja, mycket, mycket god fysik. När man spelar, nu kommer de här, några kommer ju spela kanske 2-3 matcher idag. Visserligen är det bara 6 omgångar, men det är ändå, räkna med 1,5 timme per match som de är ute på när man spelar 6 omgångar. It's a hole. Oj då, hole. Ja, de hittade mitt emellan där. Och det var hålet det. Ja. När man spelar 8-10 omgångar, då räknar man med att man spelar någonstans mellan 2,5-3 timmar. Och har man 3 matcher en dag, så kan du ju räkna ut att då är du alltså på is mellan 6-9 timmar. Och det är lite kallt där nere på isen också. Ja. Det kan man stå upp med kanske. Ja, de sopar så mycket, de som spelar. Men man blir trött och man blir lite frusen den sista matchen. Då gäller det att äta bra, att liksom vila emellan matcherna på ett bra sätt, att koppla av lagom mycket utan att bli stel. Alltså det är mycket att tänka på. Ja, det måste vara en hög koncentration också. Ja. Det kan ju också vara tröttande. Ja, och därför måste det vara bra fysik. Ingenting. Nu har du och jag pratat bort det här spelet. Nu ska vi se. Han ville lägga en gard, för han ligger med 2 stenar i bot. Och nu vill han ha en gard så där, lite lång. Den blå stenen skyddar den andra stenen som ligger på blå linje alltså. Fast grejen är att den skyddar inte så himla mycket, utan det är precis som Lennart pekar. Det går att slå på det där. Och då har han, ska vara en ganska hård sten. Men jag har lite is, ser ni? Det är bara kanske en fot is. Vad kan det vara? Så. En fot måttet alltså. Ja. Så då ska Mats slå och förhoppningsvis kan han ta ut 2 stenar på det här slaget. Ja, det menar att den gula kan krocka de 2 blå stenarna och få dem att gå vidare. Ja, och så blir man själv kvar. Mm. Vi får se. Nu är det viktigt med riktningen. Lennart avvaktar. För nu måste den träffa precis. Ja, men den gör sitt jobb den där, Lasse. Den gör sitt jobb. Ja, bra då. Ja, den tar ut en. En, ja, precis. Ja, den har curlat upp lite till och kanske träffat, kan vi säga, klockan 12 på stenen. Så hade den kunnat tagit ut bägge 2, tror jag. Ser det, man ser där. Hade den träffat mitt på så hade den... Ja, där kan man ju tänka lite biljard kanske. Ja. Det är verkligen fin lir där. Ja. Och Uppsala vill lägga upp. Och säger han vill ha, att stenen ska stanna vid haken. Lasse sten här nu då. Jag ska försöka visa vad haken är när vi... Har du någon koll på fart? Koll på fart? Ja, bra. Ja, då kan ni... ta den. Haken är den där sträcken som just kom fram. Ni ser, den gula ligger vid haken där. Där? Ja. Och nu ville de ha ungefär samma höjd. Ja, bra. Ja, ganska bra. Den blå skotten där ligger lite öppen, men...
Ja, det är med att den skyddar alltså. Ja. Nästan i alla fall. Va? Ja. Den borde ha legat lite mer på linjen kanske. Ja, lite mer till höger härifrån. Lite höger om linjen också. Till med, ja. Och ni kan höra när ni lyssnar på de här tv-programmen när det kommer sändas de här EM och VM och de där, så kommer de svenska lagen prata om hake, fast det inte finns någon hake på internationella isar. Det där är nämligen figurspel när man spelar enskild curling. Vi tar inte upp det nu, men de finns där för att man ska veta hur man ska lägga upp dem. Det är sådana här positionsspel. Mm. Man lägger upp fasta... Men det finns med här, varför då? Är det för att underlätta? Nej, det är för att vi, när man lägger upp... Nu ska jag säga, Göran den, ja, han kommer upp. Titta. Och knock. Ja. Men det är fortfarande blått. Yes. Jo, alltså att man, den här individuella curlingen där man lägger upp fasta positioner på stenarna, då är det bra att veta exakt var de ska ligga. Och därför finns den där strecken målade i isen. Det är därför de finns där. Mm. Men för svenska curlare... Där eller där? Just det. Här eller där. Ja. För svenska curlare är det så himla vanligt. Man har i ryggmärgen var haken finns. Att när man talar om att man ska lägga den vid haken fast det inte finns någon som vet alla... Vad det handlar om. Jo, men alla börjar ju någon gång. Ja. Det är ju ett amatörspel fortfarande. Det är många som kommer till, va? Ja. Ja. Så då bestämde de sig för nu då att lägga sig till vänster om den mittersta blå framkanten och skydda de där två blå som ligger inne i boet. Ringarna kallas för bo, jag vet inte om jag har sagt. Ibland kallas det för hus också. Jaha, okej. Okay. Jag har bara sett bo. Ja. Det verkar vara det vanligaste. Ja, skottarna säger det alltid house. Okej. Okay. Farten! Farten! Ja, jag tror han ligger bra. Ni kan ta den! Ja! Kör! Hela vägen! Hela vägen! Ja, bra, bra. Upp, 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 upp. Det är Bert som pratar nu, va? Mm. Låt den stanna bara. Mm, det är bra. Det är lysande, Kalle. Ja, han var nöjd. Du är ett ljus i mörkret. Undrar man kommer ihåg att han har micken på sig. Nej, jag tror att det har släppt den tanken. det tackar vi för. Ja, det var vackert sagt om glada kamraten, tycker jag. Ja, ja, precis. Jo, men de verkar verkligen ha trevligt. Ja, det är alltså en trivselsport. Ja, visst är det. Ja. Alltså även... Är du medveten om det? Annars hade jag lagt den där i mitten. Alltså även... Faktiskt så tror jag inte att du kan vara framgångsrik i den här sporten om du inte trivs med dem du spelar. Därför att det är fyra stycken spelare på isen. Och det är de fyra som hela tiden ska prata, bo ihop, när man, framförallt när man åker iväg. Mm. Är du en fotbollstrupp eller en hockeytrupp så kan du ju alltid liksom hänga med några stycken i den här stora truppen. Men här är man fyra, punkt slut. Ja, det är en lagom grupp kanske. Ett fotbollslag är lite större faktiskt. Ja, men det är lagom absolut. Men det är också sårbart på det sättet. Att trivs du inte med någon, då smyger det sig in lite osämja och så blir det lite svårt. Och så, ja, då är det en ganska stor del av laget som faktiskt inte funkar. Nej, men du menar att det kan vara en konflikt efter en match kanske? Och man tycker att någon har gjort lite dåligt jobb kanske? Ja. Men, men det får man reda ut i så fall. Ja. Ja. För konfliktfritt kan det inte vara. Nej. Nej, säger du med Nej, det. Du har varit med om en del tydligen. Ja, det är klart att man kan bli... Man kan bli lite sur kanske. Ja, man kan bli tossig, man kan bli arg på sitt eget spel och så kan man tycka att skippen inte gör det utan ska och så. Men och just därför känner man varandra väl och trivs ihop, då kan man ju faktiskt reda ut det så att det inte blir massa smolk i bägaren till nästa match, för då funkar det ju sämre. Det är det jag menar, att jag tror inte att man kan bli framgångsrik om man inte trivs ihop med dem man spelar. Ja, ni kan vara med på slutet i så fall. Ja, nu lägger Uppsala lägger upp en ny gard. Alltså det som Bert nu säger, liksom, det är lite, det är inte som kommando, men det egentligen är det kommando. Va? Vad händer om man bryter mot det då? Gör en annan bedömning. Får man på skan ordentligt då? Ja, då kan man vara tvungen att motivera. Om han skriker sop och jag som sopar låter bli och sopar, då kan han säga, vad i... Ordervägran. Ja, så säger han, ja, men jag tyckte att farten räckte. Ja. Och ibland har jag rätt och ibland har jag fel. Ja, jo, precis. Och har jag fel blir det lite svårare att motivera varför jag inte gjorde som jag skulle. Mm. Men det kan också vara så att skippen säger att du gjorde en riktig bedömning, jag tackar för det. Ja, du gjorde en annan bedömning än vad jag gjorde. Ja, men visst. Mm. Nu ska faktiskt Stocksund slå och de vill nog ha bort så många stenar som möjligt. De ligger på sånt rad så han kan nog fasigen slå ut. Ja, två minst. Han kan få ut tre till och med. Så han ska vara ganska hård. Titta.
Ja, det är verkligen på linan där. Ja, han måste släppa linan, han måste börja curla, annars så blir det bara en sten. Till vänster verkligen, ja. Det blev bara en sten, han hade nog velat ha ut flera. Men han gjorde ju tecken innan där, att det borde gå till vänster. Ja, han, precis. Mm. Hade den curlat upp lite till och träffat mera mitt på, så hade den tagit den andra stenen som hade kunnat gå på den som ligger i mitten. Mm. Nu ska man ha en grafik som de har på fina såna kanaler, så hade man ritat där. Varför tror du att det gick fel där då? Jag tror att han kanske missade kvasten lite. Inte satte på kvasten lite. Och kanske att han... Alltså det är så himla lite när man sätter stenen. Man petar ut någonting. Alltså får en liten extra snurr på stenen när jag släpper den. Och då curlar inte stenen som man har tänkt sig. Mm. Skippen kanske gav för mycket is också. Mm, mm. Ja, där hör vi ljudet från stenen. Ja. Mot isen. Nu. Var det väl så att någon av Uppsala ville nog faktiskt lägga in sin, eller lägga gard, men Kalle ville gärna ha... Nu ska jag säga, hör jag. Ja, kör! Ville lägga in den i bot, men nu blir det en gard. Mm, nu rider det som en kördar. Ja. Mm. Titta, fint. Nu gardar den faktiskt de där två stenarna som ligger. Och den linjen, var, det var inte haken det? Jo, den ligger precis på haken. Det är haken, okej. Okay. Mm. Ni ser ju att det är en hake. Ja, det är en hake. Det är lite ändå... Det blir svårare för Stocksund att komma åt. Nej, jag såg där borta. Kalle, han är bara sugen att gå in i bosebeläggen på hake, sa jag. Ja, det hörde vi. Hade de lite olika åsikter. Kalle som var vice skipper i båt, han hade nog tänkt att den stenen skulle gå in i båt. Men Bert som är skipper, ja, som har det på något sätt vid största ansvaret för taktiken, han tyckte det var bättre att lägga den framför. Bert är den korta och Kalle den långa. Ja. Mm. Och nu med den här isen som Lennart visar för Johan som spelar fyra, det är ju att han ska dra ner mot de här två bästa blåstenarna. Gula har ju, alltså Stocksund har ju sista sten, men just nu ser det lite tufft ut, för det är faktiskt så att det är tre Uppsala poängstenar. Mm. Inte en enda gul sten i bot. Mm. Det är mycket att slå ut. Ja, och de behöver, de ligger under med 3-6, så att de Stocksund behöver definitivt, de skulle ju helst behöva plocka två poäng den här omgången. Mm. Och den där stenen, den blå stenen utanför ringen på haken där, den skyddar alltså. Ja. Det är gard alltså. Ja. Mm. Men det går nog att komma runt där, vi får se. Du är positiv. Ja, ja, jag är alltid. Det måste man vara. Ja. Man måste se möjligheterna. Men det curlar ganska bra. Ja. Och det har curlat ganska mycket. Så om man sätter på kvasten har rätt fart och soparna bedömer farten ordentligt, så ska han nog kunna komma in och kanske inte bli skott, men åtminstone bli andra sten. Och då kan han kanske göra något arbete med den sen. Ibland får man tänka långsiktigt. Mm. Flera steg. Mm. Hur många steg är det kvar nu då? Ja, det är ju faktiskt så att det är Johans första. Så det är faktiskt bara att fyrorna har varsin sten kvar. Mm. Nu, titta, farten ropar han. Mm, titta, det ligger bra. Hela vägen nu då. Kom igen. Kom igen. Ja. Ja. Hela vägen. Han lägger sig på blått. Och nästan i mitten. Ja. Det kan vara lite närmare än den blå stenen. Ja, det är jättesvårt. Det är väl svårt att bedöma faktiskt. Ja. Här lägger jag ta fram mätinstrumentet. Mm. Grejen är den att han hade behövt lite mera fart och så skulle han köra lite mer till. Och då hade han fått ligga mitt i på vita och fått bort den blå kanske. Ja, han hade behövt ta bort den blå. Han hade räknat att ha den blå som skydd, som rygg. Mm. För då hade det blivit svårt för den blå att slå bort den gula, för då hade den tagit med sig den blå. Mm, då hade han slagit ut sig själva, ja. Ja. Eller petat bort sig själv i alla fall. Mm. Vi slår bort den där helt enkelt. Vi får offra en egen, det skiter vi. Precis. Det hörde vi, ja. Mm. Går vi bort den där kan de inte, då kan de inte ta mer än en etta. Nej. Och det är ju helt okej för Uppsala. Då leder de fortfarande med 6-4, så har de sista sten i femte omgången. Vi ser vad som händer och fötter. Frågan är, ja, jag ligger. Sopar på gula, Kalle. Nu. Titta. Det där var väl inte det utfallet han hade velat. Nej, därför att den gula ligger fortfarande kvar på blå ring. Ja, och den gula är skotte, bästa sten. Mm. Så jo. Vad
Och ha lite skydd av den blå kanske, va? Ja. Mm. Det blir i alla fall lite svårare att komma åt den gula för de blå. Ja, och de har ingen sten kvar, för det var Uppsala sista sten. Och vad Stocksund ska göra nu, de ligger med ett poäng. Då har jag slagit bort egen och då har de varje fall tagit en tvåa. Det är Kalle som pratade, va? Bert och Kalle. Var det Bert? Ja. Okay, ja. Men nu ska då Johan sätta Stocksunds sista sten i fjärde omgången. Och kommer förmodligen ta en tvåa. Men det är inte, alltså han har ju bara det blå. Nu ser ju inte ni det, men han har bara den innersta blå ringen att dra på. Så det är ganska mycket precision. Han får inte vara så hårt att han trycker ut sin egen gula där, för då får han kanske bara ett poäng och han vill definitivt ha två. Mm. Så nu är det soparna som måste bedöma farten jättenoga. Han siktar på den egna gula stenen. Nej, det gör han inte. Tror du inte? Nej. Men han måste ha så mycket is för att curla. Ser du, nu släpper han. Nu börjar han curla. Ja, precis. Och han måste sopa. Den måste helt in på blått. Helt in på blått. Kom igen. Den orkade inte riktigt fram där. De sopar för lite. Det kanske var mesta möjliga man kunde göra. Ja, det där är ju en avvägning. Därför att hade de sopat för tidigt, då hade den kanske legat kvar där ute. Och då hade den riskerat att krocka i den där gula som ligger i haken där. Mm. Så det gäller att bedöma fart och riktning. Mm. Och det gäller att göra det i stunden på en gång, så att säga. Det finns inget sen. Liksom. Nej. Jaha, då blev det 6-4. Till? Ja, det är en etta till Stocksund, så de har 4 och Uppsala har 6. Mm. Och vi går in i femte omgången, den näst sista omgången. Så det är lite glapp. Det hade varit klart bättre för Stocksund att fått sin tvåa där. Mm. Framförallt om man tittar på spelstatistiken, historiken här, så är det ju faktiskt att Uppsala har tagit 3 när de har haft sista sten. Så de har... Och det är mycket, menar du? Ja. Ja. Stocksund har tagit en tvåa och en etta. Mm. Alltså 3, menar du 3 stenar då? Ja, just det. I bordet, 3 poängare. Ja, precis. Mm. Egentligen vill de ha den här stenen framför båt, men jag hör dem säga att Jag tror att den är inne. Ja, inne i båt. Den går in i båt alltså. Ja. Och då får upp, men det tror jag inte den gör faktiskt. Den stannar nog där. Mm. Den kommer att stanna utanför på haken nästan. Ja. Mm. Och den får alltså inte slås bort av Uppsala. Den måste ligga kvar där. Mm. För då, om de gör det, så flyttas den tillbaka. Då lägger man bara tillbaka. Mm. Just det. Så etterna, när etterna har satt sina sten, tvåorna får börja slå. Ja, då drar vi ner här. Ettorna är de som sätter de 2 första stenarna och tvåorna som sätter sten nummer 3 och 4. Mm. Han snurrar stenen mot isen. Ja, det är bara lite. Det är bara lite ovana kanske. Nej, inte lite alltså nervös det. Kanske. Nej, men man gör lite grejer. Man sitter och väntar på uppgiften. Vad ska jag göra? Så snurrar man. Man vill ju inte att det ska isa till där under. Så man just håller det lite grann vid liv. Och så tar han bort och kollar att det inte finns någon skräp där under. Och det där strecket där mellan gult och vitt, man måste släppa stenen innan man har passerat det där strecket. Mm. Innan stenen har passerat strecket. Mm. Det kallas för hogline. Så var det. Mm. Och det här funderar mycket på varför det kallas för hogline, eftersom att hog betyder svin. Det är den här galten. Jag förstår inte riktigt varför det heter det. Okay. Jag har inte fått något svar från skottarna heller. Nej, du har frågat skottarna på sig. Ja. Du har träffat dem, några? Ja, ja. Mm. Jajamensan. Ja, nej, men det är lite en inte så jättestor curlingfamilj i Europa. Så man har träffat en del skotska curlare. Och Stocksund väljer nog att... Ja, jag vet inte vad han tänkte på den där. Det finns 2 scenarier. Antingen så drar han runt sin egen corner, eller också så tänker han sig att han ska trycka ut en blå och kanske vicka till till vänster i bild nu då. Mm. För att... Men den verkar inte orka fram riktigt. Nej, men han måste ju hålla den vid liv i alla fall. Den måste få in den i bordet. Ja, och framförallt... Nu ser vi inte riktigt vad som händer där borta.
Men den ligger på röda linjen, ser ut som. Mm. Kallar du för linjen eller kallar du för något annat? Vi kallar det för linan faktiskt. Linan, ja, okej. Okay. Den blåa mitten kallar vi för linan. Mm. Och de där två röda som är vid sidan av, det är också såna här figurcurlingslinjer som man använder sig av när man spelar den här individuella. Jag tänkte mest på den röda ringen, om man säger så. Jaha, det, ibland kallar man den för 12 fot, för det är en 12 fot. Mm. Topp 12 kan man höra med, då betyder man att den ska stanna ganska högt upp i, på 12 fotsringen. Nu ska han slå, han ska bara toucha ut den där gula. Han kan ju spela lite mer gambling nu, men jag undrar om den, hur det blir. De har lite olika grepp på skaftet faktiskt. Eller på kvastskaftet där. Ja, en håller väldigt långt ner. Mm. Den andra håller mer vanligt, om jag säger så. Ja. De som är duktiga på sopa brukar hålla väldigt långt ner. För då får man ett väldigt bra tryck kanske. Ja, precis. Mm. Men det handlar om hur vältränad du är. Och kanske också med ålder. Ska se om vi har... Men det är inte bara trycket, det är också liksom hur mycket man sopar. Så att hur fort kvasten går fram och tillbaka. Ja. Mm. Och det är jättestor skillnad när man spelar elitcurling och spelar motionscurling. Mm. Det är tufft. Vad menar du med det? Vad är skillnaden? Ja, alltså, när man, de som är elitspelare... Oj, nu kommer man inte ens överhåll. Det är också grej. Den måste alltså komma över in i det vita området för att få med i spel. Och förmodligen gick den på någonting. Den på där, isen där, ja. När de gör så där, den verkar skurit för de tar bort snö. Mm. Det kan väl inte handla om att det skulle vara något grus på isen? Nej, men det kan räcka med hårstrå eller ludd ifrån en kapp eller någonting. Så plötsligt så, eller tröja eller någonting, så går stenen i en helt annan riktning än vad man har tänkt sig. Mm. Här ser jag nu hur stenen snurrar. Om man tittar på handtaget så ser ni hur den snurrar. Kunde ha gått. Mm. Kunde ha gått, ja. Men det är fortfarande gul, ja. Mm. Bra, Lasse. Fick de bort garden i alla fall. Mm. Ska de spela mer öppet. För Uppsala har inget behov av att ha en massa stenar framför. De leder med 6-4 och dessutom sista sten. Så de vill gärna spela öppet. Mm. Nu drar han in en sten. Stocksund. Drar runt. Och gömmer bakom den blå antagligen. Jo, min tanke var alldeles nyss, det var ju faktiskt det att när man sopar, alltså man sopar mycket som elit jämfört med motionär, så kan ju elitspelarna hålla mycket bättre koll på sina stenar än vi motionärer. Nej, ta den i mitten. Tack vare deras mycket duktigare, men mycket bättre sop. Bättre kvalitet menar du på sopa? Ja, men de är duktigare på att sopa. De har högre frekvens själva, och de har bättre tryck. Mm. Och sådär. Mm. För utrustningen är den samma. Ja, den är den samma. Ja. Mm. Ja, den där var lite kort. Stocksund hade gärna haft den där stenen 2 meter längre. Och då hade de fått in, ja precis. Och gärna hade gömt sig bakom den blå. Mm. Nu slår Uppsala bort den där gula. Nej. Mm, det tror du i alla fall. Om de inte hittar luckan förstås. Ja. Det ser ut som de kommer hitta luckan tycker jag. Lars, just det. Får nog inte till det där. Jo, den titta. Titta. Ja. Ja, bra. Ja, den går lite för långt. Men det är fortfarande bättre än gult. Ja, ja, men om du tittar nu så... Är det öppet framförallt? Ja, det är helt öppet. Mm. Och Stocksund kan ju välja mellan att lägga en gard som de kan jobba med. Eller också kan de... Och de väljer att lägga en gard där uppe. Vad det han visar med skaftet där? Ja. Eller med kvasten? Ja. Den där blir... Ja, den kan nog bli... Kommer du att den kommer orka fram? Ja, det tror jag. Det ser ut så faktiskt. Men de sopar inte ens, så tänker de nog att den är jättebra. Nu
att ha dem där, för då tänker de att de ska gömma sig bakom den. Just sen. Det. Mm. Så det var tänkt egentligen. Det var som tänkt. Ja. Och sen ni som sitter där ute och tänker att det här är en jäkla kul sport, den här måste jag testa. Då kan ni göra det. Gå in på curling.se så kan ni hitta en klubb, en hall som finns nära. Sop! Sop. Ja. Korta, distinkta kommandon. Det är bra. Klock. Ja. I Stockholms stad så finns det ingen curlinghall. Däremot så finns det i Stockholms län finns det. Den här i Sundbyberg där vi befinner oss nu. Och så finns det en i Danderyd som ligger precis vid Danderyds gymnasium. Och sen finns det en hall i Södertälje som ligger i Månskensrinken, inte så långt ifrån Södertälje sjukhus. Ni som känner till Södertälje. Och sen så finns det en i Uppsala. Mm. Och jag tror att det området heter Stenhagen. Så det finns lite ställen att spela curling på i Stockholmstrakten. Ja, fast det är framförallt norra sidan, säger jag som bor i Skärholmen, mycket närmare till Södertälje. Ja, absolut. Det är faktiskt bara att ta bussen från Skärholmen till Södertälje. Det är ju enkelt. Ja. Nej, det har inte blivit någon hallar söder om stan, och det är lite märkligt. Det fanns på det glada 60-talet när vi hade många kalla vintrar, då gick det att spela curling utomhus i Tumba. Jajamensan, på Albysjön kanske. Ja, det hade kunnat vara det. Nej, faktiskt så blev vi Rösta Hagen i idrottsplatsen. Där fanns det. Ja. Men den har försvunnit alltså? Ja, den fanns lagt inte ner. Ens på 70-talet. Ja, den fanns bara ett kort tag på 60-talet. Men jag har hört berättas. Mm. Men vilka är det som driver hallarna då? Är det kommunen? Det är en jättebra fråga. Det är lite olika. Mm. Här i Sommerberg är det kommunen som äger den och klubbarna är hyresgäster. Danderyd är faktiskt ett företag som heter Danderyds Curling AB eller någonting sånt där. Mm. Som har varit med och byggt och finansierat. Södertälje tror jag att det är kommunen. Och Uppsala undrar om inte det är också ett AB. Men det ser lite olika ut runt om i Sverige. Ja, och det hänger också på, antar jag, att det finns initiativtagare som ser till att det blir en hall. Ja. Alltså. Och aktivitet naturligtvis. Ja. Ja. Och vi har curling ifrån Boden i norr ner till Trelleborg, Ystad. Mm. Alla håller inte till i curlinghallar, en del håller till i hockeyhallar. Så gör man till exempel i Boden och i Luleå, vet jag. Man målar om isen tillfälligt då alltså? Ja, jag har faktiskt inte spelat i hockeyhall utom när det var tävlingar, så jag vet inte hur det ser ut i vardags. Men det är inga som spelar ute? Nej. Nej. Och det ska vi nog vara glada för då hade vi inte haft någon curling överhuvudtaget. För det är så himla kort period som man kan spela utomhus. Titta, det där var väl inte riktigt vad de hade tänkt sig. Ja, frågan om Uppsala ligger en eller två nu. Ja, jag vet inte vem. Ja, det var svårt. Han är inte på som brallan nu, eller? Blå i Uppsala alltså. Ja. När det gäller utomhus så är det faktiskt att då och då på varje ställe på vintern, det finns ett riksmästerskapen i utomhuscurling som de spelas i. Ja, men nu försvann det. Ja. Någonstans, om inte det är Härjedalen. I Härjedalen? Ja. Ja. Alltså de har gjort det ett par år i taget. Jag kommer inte ihåg. Låter det vara osagt. Nej, det är inte Seg. Utan det är, vi låter det vara osagt. Men det finns några som har gjort det där. Men det är nästan mitt i Sverige i alla fall. Ja, och det, men när de är utomhus. Hammarstrand var det, fick jag en som pratade. Ja. Så bra, Hammarstrand är det. Men det blir som en annan sport. Mm. Is utomhus går inte att göra på samma sätt som man gör en inomhusis. Men tror du att det är mer publikdragande? Nej. Nej, det är tvärtom kanske. Det är trevligare att sitta inomhus med närheten till en korv och kort kaffe. Och sen så blir det inte så mycket. Det blir mera, kan vi säga, latch och lajban. Jag har spelat utomhus några gånger och det är väldigt, väldigt annorlunda. Du kan inte slida på samma sätt. Du kan inte släppa stenen på samma sätt. Så det blir mera sällskapsspel. Ta den på andra sidan, Kalle! Sop! Sop! Nu är det hett där. Ja. Ja. Oj, oj, oj då. Mm. Det där förändrade mycket. Ja.
Var det skickligt eller var det... Nej, det blev nog fel, annars hade han inte hojtat sådär. Han skrek, ta den på andra sidan. De hade nog tänkt att den skulle träffa på den vänstra sidan från oss sett, för då hade den inte slagit ut egen sten. Men de ville få bort garden, för de ville ha det öppet eftersom att de har sista sten. Så det var det han menade, Bert, med att den gjorde sitt. Nu gör han något tecken där, eller bara någon... Ja, Lennart vill att han ska ta ut, slå ut den där blå, men han ska inte vara dunderhård, utan han ska bara vara, ha fart så att egen sten hamnar längst bak där han just nu håller kvasten. Alltså så lång, så hård ska stenen vara. Mm. Det är det han visar med det där. Ja, det ska liksom bli en liten putt. Ja, precis. Enda problemet är att jag kanske får en dragning. Hur resoneras det? Ja, alltså Bert är redan inne på nästa sten. Ja, medan liksom... Kalle då håller på med sin... Nej, men medan Johan ska sätta sig... Är det Johan nu? Ja. Så att det också visar det att man måste hela tiden vara ett par drag i förväg, så att säga. Vad gör jag när han har gjort det här? Det är skippen som ska göra det, ja. Ja, det är oftast är det skippen som spelar sista sten. Eftersom kanske hela laget är ansvarig. Ja, men skippen är ofta den som drar upp riktlinjerna för spelet. Och han gör det han ska, fast han kommer rulla av. Ja, gul och blå åkte ut. Ja, men det är fortfarande en gul kvar. Ja. Ja, så då kan ju Uppsala välja mellan att antingen slå ut den där eller dra. Och rent taktiskt kan man säga så här nu, att de leder, Uppsala leder med 6-4. Det är klart att han gärna tar poäng och leder med 7-4 inför sista. Men... Precis, han bestämmer sig för att nolla. Och då behåller han sista sten i sista omgången och leder fortfarande med 6-4. Var du med? Nej, det där förstår jag inte riktigt. Alltså, kan han avstå? Han kommer inte avstå. Nej, han kommer inte avstå. Nej. För det kan han inte göra, för då får gula en poäng. Ja, precis. Men han bestämmer sig för att han ska slå ut den gula stenen, men han ska inte stanna kvar själv och ta poäng. Ingenting kvar i boet? Det ska precis vara inga stenar i boet, och då nollar han. Nej, nej! Och det är till fördel för... Ja, då får han behålla sista sin sten. Nej, han får behålla sin sista sten till sista omgången. Precis, men, så där. Men den, men den ligger ju inte kvar i boet. Nej, nu har han 0 poäng. Ja, men det står kvar, det står 6-4 fortfarande. Ja, just det. Ja. Och då har Uppsala sista sten. Annars om nu så får man alltså behålla. Hade de tagit poäng nu och tagit en etta, då hade ju Stocksund fått sista sten i sista omgången och kunna lägga upp ett byggarbo och hålla på och försöka ta minst 3 stenar. För det får sluta oavgjort, har jag förstått, i den här tävlingen. Det är inte alltid det får det i alla tävlingar. Ja, men det är verkligen taktik. Är det? Så då tyckte Uppsala att nej, men det är lika bra. Vi nollar och så behåller vi sista sten i sista omgång. Och för Stocksunds del nu, när Lennart som är skipper där, men han sätter de första stenarna. Nu vill han ha sten framför bot. För att skydda. Ja, för att krångla till det för Uppsala. För Uppsala. Och också lite grann att har man egna stenar framför bot, då är de ju med i spel. Och då kan de ju råka bli intryckta av motståndarna. Ja, ja. Och jag har också någonting att jobba med och kanske trycka in. Sorry! Nu ska faktiskt Uppsala försöka med att man får flytta stenen, men man får inte slå ut den ur spel. Så nu ska Uppsala flytta bort den där stenen. Det är därför han bara ska ha sargfart. Så helst ska den gula stenen finnas kvar i spel, men den ska inte ligga framför boet, den ska ligga åt sidan så att den inte är en bra att ha. Liksom. Nej, det har ingen betydelse längre. Den är inte användbar. Liksom. Men nu... Den. Och det kallar man för att ticka. Okej. Men han kunde inte göra en tick. Så att det blev ingenting med den där. Så Stocksund kan fortsätta lägga stenar framför. Och Stocksund är gula. Stocksund är gula, ja. Och Lennart Zachrisson, det är inte han som står i bota just nu, utan det är han som spelar de första stenarna. Där sitter Lennart. Och Lennart är faktiskt skipper. Absolut vanligaste är att skippern spelar de två sista stenarna. Men även i vårt EM-lag och OS-lag så är det så att Maggan Sigfridsson, hon sätter också de två första stenarna. Och vem är hon? Vilken roll har hon då? Hon är skipper i vårt OS och EM-lag.
titta, nu har de byggt upp. Mm. Nu har Stocksund, ja, nu har Stocksund två stenar som de kan gömma sig bakom. Mm. Ja, du menar att gömma sig bakom, du menar att nästa gul sten ska gå förbi och lägga sig i bovet då, men ha skydd av de här två som ligger framför er. Precis. Och jag tror att Uppsala ska försöka flytta undan någon. Hårt! Men det är risk att hon klackar in dem i bovet, va? Ja, det och kan inte det kommer in själva. Ja, bra, släpp! Och den går på. Det blir en ganska bra tick det där, men nu kommer de sopa ut den där så får de lägga tillbaka en. Se att han står där med kvasten. Där, ja. Nu gick stenen ut. Okay. Man han markerar tillbaka. Där. Okay. Där ska den ligga. Mm. Varför det nu? Du är därför att det var den här guard-free-zonen. Man får inte slå ut de här första etternas stenar när de ligger i spel, men de är inte inne i boet. Och Lennart, han var snabb på sopen för att se till att den gula stenen verkligen gick ut, och då får han lägga tillbaka den. Så då har fortfarande Stocksund två stycken garder som de får gömma sig bakom. Och på det sättet kunna stjäla, det är ju inte så himla lätt att stjäla två poäng, men de tänker sig ändå att de ska försöka med det. Mm. Det, är så, det heter stjäla när man tar poäng fast man inte har sista sten. Mm. Det är en klok taktik. Mm. Den ligger långt ut. Han vill nog komma hela vägen in. Det är frågan om han kommer nog bara komma. Det ser väl Lennart stå med kvasten där. Jag undrar om inte det är dit han hade tänkt sig att han skulle få den. Ja, han markerar vart han vill ha stenen så kommer jag. Nu har han tre sten framför bordet. Men nu får Uppsala börja slå. Oj, han tänker ta bort Tutti. Och så visar han upp högt med kvasten, eller armen. Ja. Det betyder att nu ska Lasse Falk slå hårt. Och då är om vi får de tre stenarna att slå ut varann kanske. Ja, då är vi inne på biljard. Det är verkligen biljard nu. Men jag tror inte att han får mer än en. Nej, det blir rakt på kanske. Två möjligen. Ja. Nej, han får en och så blir han kvar själv där. Så att det var inte så himla optimalt. Det är fortfarande stenar för Uppsala. Nej, förlåt. Stocksund att gömma sig bakom. Det var repris. Nu visade Lennart att han vill ha ytterligare en gard och den ska ligga hitom, från som vildvinkel som vi sitter nu, hitom den gula stenen som ligger i mitten. Så den ska sitta mellan Hogg och den gula stenen. Och Hogg var? Hogg var den där linjen som gick emellan det gula och det vita som nu Kai börjar, nej det är inte Kai, det är faktiskt Mats, börjar närma sig. Men där, just det, Mats är det. Då brukar vi kalla det för höga garder. Mm-hmm. Det är så roligt. Tidiga, att prata. Så att säga. Ja, alltså, det är så roligt med fackuttryck. För de blir ju så knäppa när man börjar tänka på vad man säger. Mm. Ja, men han fick väl en ganska bra. Det var inte riktigt det han begärde. Frågan är om vi ska ta så här. Alternativ kan vara bra. Mm, nu visar han med borsten där. Eller om vi ska där, ta den där. Mm, vi ska se om vi får den bild nu. Nu funderar han på vilka stenar han skulle ta. Ja. Det känns som att vi tar den här. Han pekar på den han håller bort alltså. Och han tänker sig nog, tror jag, att om han träffar den där gula, huvudsaken är att den gula går bort, den gula som han pekar på. Men den kan också dra med sig den andra gula som ligger, så att han kan få liksom, genom att slå på den som är högre bort eller längre bort från boet. Han tror på den där. Så kan han få liksom flera effekter av det. Ja, ja. Nu ska vi se. Men han tittar där så. Ja. Så. Det var väl inte så illa? Nej, det är inte så illa. Nej. Men om man ska vara lite kritisk så kan man säga att det ligger fortfarande tre stenar som Stocksund kan gömma sig bakom. Och de börjar snart vilja gå in bakom där nu. Mm, det kunde varit värre. Mm. Ja då. Så kan släppa det där paketet. Släppa det där paketet, ja. Nu ger Lennart is för att Kai ska försöka ta sig bakom. Ja, men då drar vi bakom här istället. Det är som. Nej, det är bättre om jag har utrymme i mitten på sista sten. Här, när vi hör Bert och Kalle resonera, det här är ju typisk curling. Man står och resonerar om
dels det som sker nu, men också hur jag ska bemöta det. Mm. Jag har lite olika uppfattningar om vad som är bättre. Ja, och Lennart skriker curla. Sen måste alltså curla mycket för att kunna röm. Nej, han la en gard till. Jag trodde han skulle in med den här. Det kanske är en försiktig herre. Ja, fast han måste ju ha 2 poäng. Så jag tänkte att, ja. Jag är inte världens bästa taktiker. Det är inte riktigt lätt att veta. Nej, det är kanske inte är lätt att veta vad som är rätt taktik nu. Mm. Uppsala fortsätter att slå. De har ju inte ens behov av att... Alltså, de vill ha öppet inför sin sista sten. Bert vill ha det rent framför bordet inför sin sista sten. Mm. Så att han säkert och enkelt kan ta en poäng. Mm. Och är man riktigt krass så behöver han inte ens ta någon poäng. För han leder ju redan med 6-4. Mm. Utan det är Stocksund som är piskade till att försöka ta poäng. Och stjäla. Men nej, det går nog förbi, tror jag. Ja. Det var inte så bra. Ja. Lite ute. Nu är det tomt i boet, ja. Ja, det gör inte det. Det går ganska snabbt nu, så nu kommer det inte alls mycket. Och Lennart fortsätter lägga framför. Men nära boet. Han tänker nog att han ska kunna... Om man lägger nära så där så kan han arbeta på de där stenarna. Trycka in dem lite snett. Kanske att Uppsala råkar få in någon. Ska höra vad de går och höra vad de säger. Nu har Johan och Lennart lite konferens. Mm. Där ser vi inte Johan och Bert ännu. Men vi ser, vi kanske kan höra dem ändå. Skulle kunna göra hela paketet. Bara våran lagsten som blir. Där ser vi ryggarna på dem i alla fall. Där har vi lite... Ja. Ja, det beror på hur hårt man träffar. Ja, Johan och Bert i nedre bilden, nu har vi deras ryggar mot oss. Kommer till av spelarna. Kan vi också med diskutera. Nu är det riktigt rådslag. Mm. Ja, precis. Dålig hörning på just Lennart och Johan. Jag vet inte. Jag hör faktiskt ingenting om dem. Nej, jag hörde lite grann förut. Men nu, vi får se vad de, vad de... För de hade synpunkter. De hade lite olika... Lasse! Ja. Vi hör Uppsala väldigt bra. Ja, men jag tror att det är så tyvärr att vi har... det är två myggor, mikrofonmyggor som vi har tappat. Ja, jag försöker dra in och gömma. Tyvärr. Men Bert talar om för oss vad de tänker. Nej, men det är precis så. Kai, han ska försöka dra runt och han vill gömma sig bakom det där paketet som faktiskt ligger, det där gardpaketet som ligger framför. Och då gäller det att ha balans. Så måste han släppa förehåg, där det är sedan linjen mellan gult och vitt. Och nu ska soparna måste bedöma farten. Den ska curla jättemycket i sidled, men den måste också ha rätt fart. Han tappar balansen i sliden, så han knuffar nog till det. Nu viker den, kolla här nu. Nu måste de sopa som skjutsiken. Får de runt den? Nej, den går inte istället. Nej, den tog i där helt enkelt. Det var det som stoppade upp den, va? Mm. Men de slutar sopa där. Jag vet inte riktigt, de lägger av där. För att de bara blir uppgivna. Ja, får nästan lite sån känsla. Mm. Kom igen nu, Stocksund! Man känner sig lite sugen att trycka till det här paketet. Pang och bom är alltid roligt. Är det Bert som pratar? Ja. Och det är Kalles sista sten. Och det är klart att Uppsala vill absolut inte ha allt det där. För han har ju sedan, vi har ju sett nu hur Stocksund försöker utnyttja det där paketet som vi inte just nu har i bild. Men de där 4 eller om det är 5 stenar som ligger framför båt. Så ja, det är till och med 5. Ja. 4 gula och en blå. Mm. Så då... Ja, vänta lite! Nå, Bert kommer på något. Men det kan bli en väldigt stor förändring. Kan det vara dumt? Vänta, ska höra. Ja, det kan vara dumt att dra in en i boet om. Mm. Säger Bert. Ta bort den här!
Vinkar vi utåt gärna. Han är nog lite rädd för att han ska trycka in en gul åt dem. För två poäng är ju... Säkert. Det är ju schysst ledning, men det är inte liksom, det är ju inte kassaskåp liksom säkert. Nej. Nu. Det är inte någon Frans Jäger precis. Ja, titta. Ja, bra. Det gick ju fint. Ja, faktiskt. Och som den där blå laser där nu, det är lite svårt för... Ja, de kan väl kanske i och för sig träffa på blå som trycker in gul, men det är inte helt enkelt slag. Nej. Vad hade du velat se heller då? Att den blå legat mer åt sidan? Ja, han hade velat ha det att den blå skulle ha vickat, som vi säger, till höger. Mm. Stocksund får nu chans att dra runt bakom där. Och det är Johan Aspenberg som sätter sin första sten i sista omgången. Det är lite spännande trots att det egentligen är ganska givet. Eller? Ja, det känns ju som Uppsala har ganska nästan låst asken, men det är ju... Alltså Rolle Stolz pratar hockey, men jag måste säga att det är ju inte slut förrän det är slut. Liksom. Nej, nej. Det är sant. Det är nog de flesta sporter skulle jag tro. Mm, tur det. Ja, annars vore det jättetråkigt om det var slut innan det ens hade börjat. Mm. Ja, det är nog bra fart. Bra fart. Mm. Ja. Mm, Lennart tycker att den är lite hård. Ja, jag tycker det ser lite mjukt ut, men vi får se. Ja, den skulle alltså ha curlat mera i sidled. Den kommer inte kunna gömma sig. Den är ganska lagom i fart. Är det? Det var för de ville ha den på blått. Mm. Och farten var inget fel på, men han hade nog... Antingen den, för den mycket... är lätt att få bort, menar du? Ja, antingen hade han för mycket is på den. Eller också var det faktiskt så att Johan kanske inte satte direkt på kvasten, eller också har isen förändrats så att det inte körde lika mycket som man trodde, som det gjorde i början på matchen. Mm. Ja, det har han helt rätt i. Varje fall. Där har vi Bert, ja. Ja, vad var det som var bra? Jag missade det. Jo, Bert sa det att får vi bort den där så är det i princip klart. Mm, just det. För att då har de ju bara en sten kvar. Men han är lite för snabb därför att det är faktiskt så att det ligger paket framför så det går att trycka in. De tror gula, jag. I bovet. Ja, ja, det är en hel del där nu. Ja. Mm. Det är blått också. Ja. Mm. Men eftersom att han blir kvar där, då kan ju faktiskt inte Stocksund. De kan inte både ta bort den där och få in ytterligare en sten. Så att de bestämmer sig för att de kan inte vinna. Så då tar de av sig handsken och tackar för matchen. Mm. Det där. Om ni tittar, det hänger med på mig, låter den här bilden vara kvar ett tag. Om Stocksund tar bort den där blå, då får de en poäng. Och då har Uppsala fortfarande 6-5. Så att det är inte så mycket att göra åt. Jaha, Uppsala vann. Ja. Stocksund får... Och då skakar vi tass efteråt, ja. Ja, mm. Tackar för matchen. Mm. Och det betyder, så vitt jag har förstått det här, att... Tack så bra. Tack. Ska se vad jag läser. Där, Aspen. Men där, just det, men det är inte riktigt klart. Det är fortfarande några matcher kvar. Men jag undrar om, är det så att, att take-out, alltså Uppsala-laget, har tagit sig till... åttondelsfinalen. Det, har du koll på det? Nej, det har jag inte. Jag tittar på den här skylten som ligger ute nu, den här grafiska skylten. Jag försöker förstå den. Mm, den talar om att sjätte omgången inte gav några poäng. Den är kryssad. Man slutade alltså i förväg. Då stannar man kvar på de poäng som man hade på den näst sista omgången. Mm. Och där var det då 6-4 till Fyris Uppsala. Och så då har de vunnit. Det jag är osäker på, det är ju om Uppsala är klara för åttondelsfinal eller om de har någon match kvar. Vi kan skriva där uppe, det är ingen penna. Vi kanske får en upplysning utifrån. Ja, de har en match kvar klockan 13:30 säger jag, mot Åland. Mm. Hur går det, Karlsson? Så det är fortfarande välkommet att komma hit till Sundbybergs idrottsplats och titta direkt. Och vi vill vinna. Ja, och fika. Och fika. Ja. Ja, en kopp kaffe kanske och lite korv. Ja, vad visst. Vad kan det finnas mer? Det finns te. Det luktar som det finns god lunch. Okej, till och med det. Ja. Så tar man en promenad runt de här fantastiska sjöarna och sen går man in och fikar. Det är superduper. Mm. Och såklart, ni kan ju se fortfarande på live channel på webb-tvn. Ja. Mm. Vi håller på ända fram till, ja, vad blir det? 17:30 ikväll. Ja, det tror jag. Men sista matchpasset börjar klockan
Jag är lite osäker på det. Det står 16 står det att det ska vara på. Ja? Åttondelsfinalen börjar 18:30, men jag tror inte ni sen, jag tror inte live channel sänder den. Okej. Okay. Ja. Nej, då får man nöja sig med att men komma kanske, tillbaka imorgon. Ja, det kanske nästa kommentatorspar vet vilka matcher som sänds på live channel. Ja, det kommer vara Tor Gustafsson som kommer att kommentera tillsammans med Mikael Hasselborg, om jag förstår rätt. Ja, så pass. Tror du det? Jag har inte en aning. Men vi tackar er tittare som har följt oss den här matchen. Jag hoppas att ni blivit lite klokare på det här med curling. Och jag hoppas att ni blir sugna på att prova själva om ni inte redan är curlare. Det finns många hallar i Sveriges avlånga land. Det finns också hallar på Åland, en hall på Åland numera. Så är du ålänning och tittar så kan du faktiskt också spela curling. Och så har vi hallarna i Uppsala, Danderyd, Sundbyberg och Södertälje. Ja, i Stockholmstrakten, ja. I Stockholmstrakten, ja. Välkommen tillbaka till nästa match.